Ludvig Walter Kraft. Det är mitt hela namn. Men det heter ju jag. Har du rest in i framtiden? Ja, men klart att jag har. Är du jag? Är du jag? Hallå? Du kan ju inte vara mig. Du är vuxen, jag är barn. Kom och sätt dig här med mig så kan vi jämföra om vi verkligen är samma person. Okej. Okay. Ja, är du säker på att du heter Ludvig? Ja! Vadå? Kommer du från... Men nu känner jag ju igen dig. Så där såg jag ut exakt när jag var liten. Är vi samma person? Ja, det där var ju en tidsmaskin. Det stod framtid. Så du är i framtiden? Då är du... För mig är inte det här framtiden. Så egentligen så finns inte du, för jag har åkt i framtiden. Jo, men jag finns. Det är jag som är du. Nej, det är jag som är du. Nej, det är jag som är du! Nej, det är jag som är du! Nej! Varför måste du kopiera mig? Jag tror faktiskt att det är bäst om du åker tillbaks till dåtiden. Vadå? Det är nutiden! Ja, jag är i nutiden, men det är bättre om du åker tillbaks till den tiden när jag var liten. Kan du göra det? Det står tidsmaskin där borta. Kan du gå till den? För att om man träffar sig själv i framtiden, då vet man aldrig vad som kommer hända. Jag har redan ett finger som har försvunnit på mig här. Man vet aldrig vad som händer. Om du träffar mig så kanske inte det blir som det skulle ha blivit i framtiden. Och så kanske inte ens jag skulle ha suttit på den här sängen. Så, den här bänken. Den här bänken, ja. Så ta och åk tillbaks till framtiden nu. Eller tillbaks till din tid nu, så fort du kan. Skynda dig. En kram bara innan. Åk väl då. En kram innan. Det går inte att krama sig själv. Nej.